Erik Nytomt. Erik Nytomt, det tycker jag är ett roligt artistnamn faktiskt. Jag vet inte vad han heter egentligen, men det är fräckt är det. Nytomt, jag har aldrig kommit på det här, Nytomt. Man vill inte heta Tomte, man vill inte vara gammal heller. Men Erik Nytomt, det är bra. Jag tycker han är bra. Jag har sett honom, han har gått gitarrkurs precis. Okej, vad är det du heter egentligen? Vad säger du? Vad heter du? Gå inte in i bild för det här är min time. Nej, stopp. Nej, nu kommer han in i bild, då går jag ut.